Ja, tragiskt nog så blir det ju. Jag menar, han kommer ju liksom förmodligen, jag kan bara stå och gissa här, det här är ju så oerhört nära inpå. Nej, men han kommer ju bli en, någon sån så här, lite av ett affischnamn för ung svensk gangsterrap. Och sen så kommer han ju bli åkommen att han på grund av sin livsstil blev skjuten. Han blir en av de här som är förlorade talangerna som borde ha varit med längre. Och ja, jag vet inte. Det är det. Och sen kommer han säkert deprimerande nog användas av som politiskt slagträ i kommande valåret på debatten med om brott och straff. Men just nu är det ju så här, som jag sa i början av sändningen, att det känns inget roligt och det känns hemskt att bara stå och prata om det här, och det känns bara uppgivet, och ens tankar måste ju gå till hans föräldrar och nära och kära, och det är bara skit.